Ja, vad ska stå? Där inne eller? Nej, jag står här. Jag lyssnar. Ja, nu har jag fortfarande MQ-slidesen här framför mig. Nu ska jag köra deras slides igen, eller vad tycker ni? Nej, jag heter Jesper Larsen. Jag kommer från ett bolag som heter InRiver. Vi håller på med produktinformation management. Det kan ju låta riktigt torftigt. Men jag tycker det är spännande. Eller det är förhoppningsvis så gillar man sitt jobb och det man håller på med. Det jag tänkte prata om idag, det är lite varför vi existerar och varför man måste jobba otroligt mycket med content och i vårt fall produktinformation. Har vi fått till någon slides? Nej, bra. Vi har tagit ett och snott ett begrepp från Google som de kallar för micromoments. De släppte för 2 år sedan en stor studie som de sedan fortsatt att utveckla kring micromoments och hur våra kundkontakter ser ut idag och hur de har förändrats över tid. Om ni tänker tillbaka på er själva och hur ni handlar och hur ni söker kontakt, söker information idag gentemot hur ni skulle genomföra ett köp för 15 år sedan, så är den processen väldigt, väldigt olika. Det de har sett, det är en trend att vi blir allt mer och mer mobila. Eller Marcus, vi är sjukt mobila. Hela tiden. Vad gör du nu? Du hade ett litet micromoment med någon, eller? Oh, tack. Micromoments, det handlar egentligen om att våra kontakter med kunderna blir väldigt mycket mer fler. De såg att kundkontakterna under 2015 i USA blev 20% fler. Men de blev också 20% kortare i tid. Och hur använder vi då de små kontaktytorna för att få fram rätt budskap och rätt innehåll? När de är så himla, himla korta och små och svåra att ta tillvara på. Vi ska också då ersätta en befintlig process där kunden har väldigt, väldigt höga förväntningar. Dels har man ju den konkurrenssituationen att det finns ju alltid någon annan som gör det här jäkligt bra. Och våra kunder, de nöjer sig inte med någonting annat än att vi ska vara lika bra, för annars kanske de går och springer dit istället. Och vi som konsumenter och som individer beter oss väldigt annorlunda. Vi genomför köp via mobilen, vi har använt mobilen som assistent. Och vi kan till och med söka mycket information på nätet innan vi kanske går in i butiken etc. Men om vi tänker hur det här beteendet påverkar oss som individer, så är vi individer inte bara när vi är konsumenter som privata konsumenter, utan vi agerar precis på samma sätt när vi är på jobbet. Om vi ska köpa in ett system på jobbet, om vi ska köpa in en ny kaffemaskin till jobbet, så agerar vi precis på samma sätt. Och det innebär egentligen att det här med business to business och business to consumer och sånt, är det egentligen relevant när vi pratar innehåll och hur vi bemöter kunden? Inte så mycket längre. Inte alls. Utan här handlar det mycket om att faktiskt följa oss som individer och vårt mönster och våra krav. Nu är det slutet på presentationen. Det är spännande. Alla de här olika micromoments som vi utnyttjar på, de är väldigt, väldigt direkta och väldigt, väldigt konkreta. Det är inte så där flummigt när man googlar. Utan man googlar och man har lärt sig att man får faktiskt mycket, mycket bättre träffbild när man skriver ut nästan hela meningen. Och man använder de olika begreppen som är väldigt specifika. Och när man googlar så är man väldigt konkret. Man vill någonting. Jag vill veta, jag vill åka, köpa. Hur ska jag göra det? När kan jag göra det? Och det är väldigt, väldigt direkt med det. Om man tänker på då hur direkt, hur laddat det här ögonblicket är, då gäller det att vara skitvass i svaret tillbaka, eller hur? Att verkligen presentera precis det innehållet som de söker efter. Och i precis rätt kontext. För här, i just detta ögonblick där, så har ni ett moment där ni har en chans att få helt rätt kontakt med kunden. Och ta dem vidare till nästa del. Och det kan ju vara
när de sitter på bussen, där de kanske bara sätter den första emissionen. Eller så är det faktiskt när man sitter i ett beslutsögonblick där man är beredd att köpa. Och det gäller ju att fånga upp lite sådär, vad är det egentligen, vad är det de söker på, vilken del av köpprocessen är den här momentets besök på. Det kanske man kan avläsa i vad det är de söker efter. I sökprocessen så är det utmanande här att vi kan inte riktigt tänka som vi gjorde för 10-15 år sedan, att vi tänker inifrån och ut. Här har jag tagit fram den bästa produkten, den bästa tjänsten, och sen ska jag bara precis beskriva den rakt upp och ner, precis som vi tänkte när vi utvecklade produkten, och ska basunera ut det. Och så ser vi istället att kunderna söker pris på någonting helt annat. För det fanns en bloggare eller det fanns en expert i branschen som talade om någonting annat, som väckte intresset, som sedan skapade sökningen. Så vi måste vända upp och ner på hela vårt tänk på hur vi får ut information och titta på vad kunderna söker efter och ha en otroligt vass omvärldsbevakning för att hela tiden jobba med den här informationen kontinuerligt. I nästa steg i den här köpprocessen så börjar kunden utvärdera och bli mer noggrann i sitt sätt att vilka detaljer är det som avgör om det är den eller den modellen, den eller den produkten, den eller den leverantören dit jag ska vända mig. Och då är det detaljerna man är ute efter. Om vi då samlar att den här informationen som ska ut och ska täcka in hela sök- och utvärderingsfasen, så är det väldigt, väldigt mycket mer information än som man tidigare använde för att beskriva sina produkter och tjänster. Det fick plats på ett litet produktblad. Och så kunde man hänga det här lite, samma information på cykelstyret om man sålde cyklar. Och man kunde trycka upp samma information på webbutiken också. Men idag så vet vi inte alls vad kunderna söker på. Ändå så är det så att när våra kunder börjar sin digitaliseringsresa, sin omnichannelresa etc. så börjar man att investera i fronten. Man vill ha en snygg framsida, man vill ha en snygg e-handelsbutik etc. Och så börjar man där. Och så då i nästa fas så kanske man upptäcker, varför köper inte folk? Ja, men jag har ju precis samma produktbeskrivning som jag har i en butik. Varför funkar inte detta? Det är för att, givetvis för att beteendet är helt annorlunda och vi måste skruva om vårt sätt att tänka här och anpassa det för rätt kontext. Och jag gillade Pers beskrivning i första presentationen, om ni såg det, att det här med måltiden. Maten är ju bara en liten del här, utan det är hela kontexten som bygger upplevelsen. Så oavsett vilken information vi har så måste vi också tänka på att vi sätter det precis i rätt sammanhang. Var är kunden just nu? Är de i mot sin mobil? Är de hemma etc? Och vad är de i sin köpprocess? Vill de bara ha inspirationen? Är det de söker efter? Eller är de i den processen där de vill veta detaljerna? För då måste jag vara snabb på att servera det. För jag har ju bara precis den här lilla övningstjänsten. Och den här kontexten, det kan ju vara, tänk er ett bolag som säljer värmepump. Den här informationen ska sättas i ett sammanhang för mig som konsument som har den här värmepumpen hemma. Och jag kanske söker mina reservdelar eller hur jag ska kunna gå in och konfigurera om den för att få lite varmare hemma. Den ska sättas i ett helt annat sammanhang till installatören som ska vara, konfigurera upp apparaterna och fixa anslutningarna etc. Och de ska sättas i ett tredje sammanhang för dem agenterna jag jobbar med i Sydamerika som vill veta hur många pumpar kan jag få in i en container. Det är olika delmängder av information som är viktig, men det är framförallt helt olika kontext för att ta vad som är intressant för vilken mottagare. Och här ska man också då tänka på, precis som föregående talaren här, att här finns en viktig målgrupp som vi ofta tror vi glömmer. Det är vår interna personal. De måste ju ligga steget för oss. Och att hela tiden se till att de har exakt samma information. För har ni någonsin varit mer irriterande när ni har läst på, när ni har gjort er hemläxa, läst på om produkterna. Och så möts ni av en person, en representant för företaget som inte kan svara på mer och mer detaljerade frågorna.
och kanske till och med vet mindre än vad ni vet. Efter att ha läst på deras hemsida. Och här ska vi då knyta in. Ja, för kul. Man ska ju välja ett tema här. Vilken synd är det som du vill tala om? Och jag gillar inte lättja. Och jag gillar inte när man förenklar saker och ting. Utan, och här ser jag att vi som leverantörer, har jag hört en av våra säljare säga att det är köp vårt system, köp vårt PIM-system. Det är som ett självspelande piano liksom. Du bara får in en ny produkt här och sen så bara automatiserar du allting och så bara kommer ut och kommer ni sälja mycket mer. Och så finns det implementatörerna, våra partners, som är helt fantastiska på att skruva in system. Integrationen funkar perfekt, etc. Men så glömmer man att utbilda de som ska använda systemet. Och faktiskt ta dem vidare i sin resa. Och så finns det våra kära kunder som investerar i system etc. Och top management, de har bestämt sig att nu ska vi bli digitala. Och så köper de in systemet, så har de precis samma förväntningar som säljarna sa till dem, att köp in det här så ordnar sig allting. Men så glömmer man att det här ska faktiskt implementeras i en organisation. Och det krävs att man jobbar och lägger ner väldigt mycket blod, svett och tårar för att det här ska lyckas. Så det handlar inte om att bara implementera system, utan här får vi sätta förväntningarna rätt. System, jättebra, det är ett bra verktyg. Det är en bra förutsättning för att vi ska kunna skala upp och för att vi ska kunna göra mer och hantera den här stora informationsmängden. Och att man ska kunna finnas många kanaler, man ska kunna personalisera sig efter det. Jättebra, säkert jätteviktigt. Men du måste också med i organisationen. Så här gäller det att inte ta för stora steg åt gången. Det som händer just nu, och de flesta här i rummet är säkert väldigt insatta. Men resten av organisationen måste också komma med på den här resan. Och då kan vi inte ta och förvänta oss att vi ska bli digitala, att vi ska bli framgångsrika i ett enda projekt. Utan det här är en resa. Och när man då har systemet på plats, det är ju egentligen då det riktiga arbetet börjar. Och här gäller det att det här förändringsarbetet kräver väldigt, väldigt goda exempel. Vi har en kund som heter Varner Retail i Norge. Där har vi en liten avdelning som jobbar med de digitala kanalerna, som är ute och sliter gentemot sina 8-9 olika brands. Och alla produktcheferna där, varför det är så duktigt, viktigt att skapa produktinformation på det här sättet, att använda vissa attribut, att man använder kontrollerade värden och lägger till och jobbar med olika värdelister etc. Varför är det så viktigt att man jobbar med två olika typer av färgbenämningar på alla kläder etc. Varför är det så viktigt? De är ute dagligen, inne, petar, de är jobbiga som satan att jobba med för att de är lite besserwisser, de nöjer sig inte med det annat att det är perfekt. Men det är de som driver hela det här förändringsarbetet. Och det gäller att hitta de här som brinner för det och som är beredda att lägga det där extra arbetet för att driva igenom förändringen. Om man då ska titta på andra som bland våra kunder som har lyckats med att få ut och jobba och berika sina produkter på ett bra sätt, så finns det ett par tips som vi har sett bland våra 300 kunder. Och det handlar om att man strukturerar informationen på ett bra sätt där man verkligen kan bygga automatisering. Och det låter ju jättetråkigt. Men när du kan automatisera så kan du behandla mycket, mycket mer volymer och du kan också lägga stort fokus på att skapa kvalitet i innehållet. Den behöver ett sammanhang. Och här kommer en motsägelsefullt begrepp här att sammanhanget, att kunna göra specifika kanaler för specifika målgrupper är viktigt. Samtidigt, om du skapar för mycket information för varje kanal så blir det väldigt, väldigt svårt att underhålla. Och sen var det det här med att hitta dina hjältar. De som inte gillar lättja. Hitta de organisationerna, skapa, lyft dem och använd dem som hjältarna och ambassadörerna för att driva förändringen framåt. Det spelar ingen roll hur dyra, hur mycket ni investerar och sånt. Om ni inte har de hjältarna på plats så kommer ni inte lyckas med ert förändringsarbete. Och inte få ut mer och bättre information.
På InRiver så har vi tidigare jobbat med mer traditionell mjukvara och för ett par veckor så hade vi en stor lansering kring Product Marketing Cloud. Vad handlar detta om då? Jo, men det handlar om att kunna göra teknik tillgänglig och kunna knyta ihop andra tjänster. Det handlar absolut inte om hosting, utan här handlar det om att kunna knyta ihop de olika webbtjänster. Så jag tänkte bara avsluta med att kort en liten filmsnutt omkring varför vi har köpt Product Marketing Cloud. Kan vi få filmen oss nu? Annars får ni komma ut till vår mat och ska jag jättegärna visa den. Vi går ut på Twitter istället så blir det jättebra. Super, stor varm applåd!